Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på min första loppis. Jag hade länge tänkt att jag hade för många saker hemma. Det märktes särskilt i mitt lilla förråd i källaren. Varje gång jag öppnade dörren föll nästan något ut. Där stod kartonger, böcker, lampor, kläder och en gammal stol. Jag hade också en kaffebryggare som jag aldrig använde. Den fungerade fortfarande, men den lät väldigt mycket. Jag brukade tänka att sakerna kunde vara bra att ha senare. Problemet var att senare aldrig kom. En lördag kom min vän Sara hem till mig. Hon ville låna en resväska inför en resa. Resväskan stod längst in i förrådet. För att nå den behövde vi flytta flera stora kartonger. Sara tittade på alla saker och började skratta. Hon frågade om jag verkligen behövde 4 gamla lampor. Jag svarade att lampor alltid kunde vara användbara. Sara pekade på en lampa utan skärm. Jag hade inget bra svar på hennes fråga. När vi gick ut såg vi en affisch på anslagstavlan. På affischen stod det att området skulle ha loppis nästa söndag. Alla boende fick hyra ett bord och sälja gamla saker. Sara tyckte att jag skulle anmäla mig direkt. Jag sa att ingen ville köpa saker från mitt förråd. Hon sa att gamla saker kunde vara nya för någon annan. Det lät faktiskt ganska klokt. Ett bord kostade bara 50 kronor. Jag bokade ett bord innan jag hann ändra mig. Direkt efter bokningen blev jag lite nervös. Jag hade aldrig sålt något på en loppis tidigare. Jag visste inte vad sakerna borde kosta. Jag visste inte heller hur man pratade med kunder. Sara lovade att hjälpa mig med förberedelserna. Nästa kväll gjorde vi 3 högar i vardagsrummet. En hög var för saker som skulle säljas. En annan hög var för saker som skulle sparas. Den sista högen var för saker som skulle slängas. Det lät enkelt, men nästan varje sak skapade ett problem. Jag hittade 5 romaner som jag redan hade läst. Ändå tänkte jag att jag kanske ville läsa dem igen. Sara frågade när jag läste en av dem senast. Jag svarade att det kanske var 6 år sedan. Då lade hon böckerna i säljahögen. Vi hittade också en mörkblå vinterjacka. Jackan var fin, men den var för liten för mig. Jag hade sparat den i 3 vintrar. Jag provade den igen för säkerhets skull. Jag kunde nästan inte stänga dragkedjan. Jag lade jackan i säljahögen utan att säga något. Sedan tog vi fram den gamla kaffebryggaren. Jag fyllde den med vatten och startade den. Maskinen började arbeta med ett högt motorljud. Efter några minuter kom varmt kaffe. Sara smakade och sa att kaffet var helt okej. Vi bestämde att kaffebryggaren kunde säljas. Längst ner i en kartong hittade jag en rund plåtburk. Burken hade röda blommor på locket. Min mormor brukade ha kakor i den. När jag var liten fick jag välja en kaka efter skolan. Burken var tom nu, men jag tyckte mycket om den. Jag visste inte om jag verkligen ville sälja den. Sara sa att jag kunde bestämma mig senare. Vi ställde burken tillsammans med de andra sakerna. Nästa uppgift var att bestämma alla priser. Jag skrev 20 kronor på varje bok. Vinterjackan fick priset 150 kronor. Lampan fick kosta 80 kronor.
Kaffebryggaren fick priset 200 kronor. Sara såg tveksam ut när hon läste lapparna. Hon sa att jag inte drev en exklusiv butik. Jag tyckte att sakerna fortfarande var ganska fina. Hon påminde mig om att de också var gamla. Till slut sänkte vi priset på jackan till 100 kronor. Lampan fick kosta 50 kronor. Kaffebryggaren fick behålla sitt pris. På plåtburken satte jag en lapp med 30 kronor. När priserna var klara frågade Sara hur kunderna skulle betala. Jag sa att jag kunde ta emot kontanter. Sedan hittade jag bara 3 mynt i min plånbok. Vi förstod att jag också behövde ta emot Swish. Jag skrev mitt telefonnummer på ett stort papper. Sara hjälpte mig att skriva ut en Swish-kod. Vi testade koden med en betalning på 1 krona. Pengarna kom fram direkt. Nu kände jag mig nästan som en riktig försäljare. Kvällen före loppisen packade jag allt i lådor. Böckerna hamnade i en liten kartong. Jackan och andra kläder hamnade i en blå påse. Lampan fick ligga mellan 2 handdukar. Jag packade kaffebryggarens glaskanna i gamla tidningar. Plåtburken lade jag försiktigt högst upp. På söndagsmorgonen ringde alarmet klockan 7. Jag var trött och ville ligga kvar. Sedan såg jag alla lådor i hallen. Sara kom strax efter 8:30 med kaffe och bullar. Vi lade sakerna på en liten vagn. Vagnen var inte riktigt stor nog. Efter några meter började den översta lådan glida. Jag höll lådan med ena handen och drog vagnen med den andra. Sara gick bakom mig och bar lampan. När vi kom till gården var många säljare redan där. Några hade fina dukar och riktiga klädställningar. Andra hade stora skyltar med tydliga priser. Mitt bord var helt tomt och ganska litet. Vi packade snabbt upp alla saker. Böckerna ställde vi i en rak rad. Jackan hängde vi över en stol. Lampan och kaffebryggaren stod på varsin sida. I mitten ställde jag plåtburken med röda blommor. Vi satt Swish-koden längst fram på bordet. Klockan 10 kom de första besökarna. Jag stod bakom bordet och försökte se lugn ut. En äldre man stannade framför böckerna. Han läste baksidan på flera böcker. Jag väntade på att han skulle fråga något. Till slut lade han tillbaka allt och gick vidare. Jag kände mig lite besviken. Sara sa att jag behövde ha tålamod. Nästa kund var en kvinna med en liten hund. Hon frågade om hon fick prova vinterjackan. Jackan passade henne ganska bra. Hon frågade om hon kunde betala 80 kronor. Jag tittade snabbt på Sara. Sara gav mig en liten nick. Jag sa att 80 kronor gick bra. Kvinnan betalade med Swish. Min telefon gav ifrån sig ett litet ljud. Min första försäljning var klar. Jag blev mycket gladare än jag hade väntat mig. Efter en stund kom en pojke med sin pappa. Pojken hittade en bok om ett mysterium. Jag sa att boken kostade 20 kronor. Han öppnade sin plånbok och hittade bara 15. Pojken började lägga tillbaka boken. Jag sa att 15 kronor räckte. Han låg stort och gav mig sina mynt. Nu hade jag också lite växel. Fler människor började komma till gården. En kvinna köpte 2 böcker för 30 kronor. En man blev intresserad av lampan. Han frågade om den verkligen fungerade. Jag sa
att den hade fungerat hemma. Mannen ville gärna prova den först. Vi hittade ett eluttag i föreningens lokal. Jag kopplade in lampan och tryckte på knappen. Ingenting hände. Mannen tittade tyst på mig. Jag tryckte på knappen en gång till. Lampan var fortfarande mörk. Sara upptäckte att glödlampan satt löst. Hon skruvade, fastän försiktigt. När jag tryckte igen började lampan lysa. Mannen skrattade och betalade 50 kronor. Jag var lättad när han gick därifrån. Vid lunchtid hade jag sålt flera små saker. Kaffebryggaren stod fortfarande kvar på bordet. En man i grön jacka började undersöka den. Han frågade hur gammal den var. Jag sa att den var ungefär 5 år gammal. Han frågade om den fungerade bra. Jag sa att den gjorde gott kaffe. Jag berättade också att den lät ganska mycket. Mannen såg på prislappen och skakade på huvudet. Han sa att 200 kronor var för mycket. Jag frågade vad han ville betala. Han erbjöd 100 kronor. Det tyckte jag var alldeles för lite. Jag föreslog 175 kronor. Mannen erbjöd då 120 kronor. Jag tittade på den stora kaffebryggaren. Jag tänkte på hur mycket plats den tog hemma. Till slut föreslog jag 150 kronor. Mannen tänkte en kort stund och sa ja. Han betalade med Swish och tog maskinen. Jag var mycket nöjd med min första förhandling. Sara sa att jag började bli en riktig loppisförsäljare. Vi tog en paus och åt våra bullar. Sedan gick jag runt bland de andra borden. På ett bord såg jag 2 fina gröna koppar. De kostade bara 10 kronor styck. Jag tänkte att de skulle passa bra i mitt kök. Därför köpte jag båda kopparna. Lite längre bort såg jag en stor bordslampa. Lampan hade en varm gul skärm. Den var mycket finare än lampan jag hade sålt. Säljaren ville ha 70 kronor för den. Jag frågade om jag kunde få den för 60. Säljaren sa ja direkt. När jag kom tillbaka såg Sara mina nya saker. Hon frågade om målet inte var att få färre saker hemma. Jag svarade att den nya lampan var mer användbar. Sara skrattade och skakade på huvudet. Under eftermiddag blev det lugnare på gården. Jag började packa ner saker som inte hade blivit sålda. Då kom en kvinna fram till plåtburken. Hon tog upp burken och såg på de röda blommorna. Hon sa att den var väldigt fin. Sedan tog hon fram telefonen för att betala. Jag såg plötsligt min mormors kök framför mig. Jag mindes doften av kaffe och nybakade kakor. Jag mindes hur jag satt vid bordet efter skolan. Mormor brukade öppna burken och låta mig välja. Kvinnan frågade vilket nummer hon skulle swisha till. Jag tittade på burken igen. Sedan sa jag att jag var ledsen. Jag förklarade att jag inte kunde sälja den. Kvinnan såg först förvånad ut. Sedan låg hon och lade tillbaka burken. Hon sa att vissa saker skulle få stanna hemma. Jag tackade henne för att hon förstod. Jag tog bort prislappen från burken. Vid 4-tiden började loppisen ta slut. Vi hade sålt jackan, lampan, kaffebryggaren och flera böcker. Jag räknade pengarna i telefonen och plånboken. Totalt hade jag fått nästan 500 kronor. Sedan räknade Sara mina nya saker.
Jag hade köpt 2 koppar och en stor lampa. Jag hade också köpt en liten träbricka. Sara frågade när jag tänkte använda brickan. Jag svarade att den kunde vara bra att ha senare. Båda började skratta. Vi packade ner de sista sakerna. Vagnen var lättare än på morgonen, men den stora lampan var svår att bära. När vi kom hem bar jag ner de osålda sakerna. Nu fanns det faktiskt lite mer plats i förrådet. Jag kunde gå in utan att flytta flera kartonger. De gröna kopparna ställde jag i köksskåpet. Träbrickan lade jag på köksbordet. Den stora lampan ställde jag bredvid soffan. Rummet blev varmt och trevligt när jag tände den. Till sist tog jag fram plåtburken. Jag diskade den försiktigt och torkade den. Sedan lade jag några kakor i burken. På kvällen drack Sara och jag kaffe tillsammans. Vi använde de gröna kopparna från loppisen. Jag öppnade burken och bjöd henne på en kaka. Sara frågade om dagen hade varit lyckad. Jag sa att jag hade sålt många saker. Jag hade också lärt mig att sätta priser. Jag hade lärt mig att ta emot Swish. Jag hade till och med lärt mig att förhandla. Sedan tittade jag på lampan och de nya kopparna. Jag hade kanske inte fått så mycket mindre hemma, men förrådet var lite tommare. Jag hade träffat många trevliga människor. Jag hade tjänat lite pengar. Och jag hade förstått att allt inte behövde säljas. Vissa saker tog bara plats. Andra saker bar på ett viktigt minne. Nästa gång jag går på loppis ska jag köpa mindre. Det är i alla fall min plan. Bra jobbat! Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.